Mage. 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 Blåsa. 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 Hund. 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 Skede. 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 Plocka. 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 Seger. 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 Hata. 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 Mynt. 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 Ben. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Mage. Mage. Blåsa. Blåsa. Hund. Hund. Skede. Skede. Plocka. Plocka. Seger. Seger. Hata. Hata. Mynt. Mynt. Ben. Ben. Tycka om. Tycka om. Bakåt. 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 Anlända. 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 Räkna. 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 Mycket. Mycket. Mycket.
Mycket. Nu. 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 Ful. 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 Tå. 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 Efter. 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 Sylt. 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 Näsa. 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 Bakåt. Bakåt. Anlända. Anlända. Räkna. Räkna. Mycket. Mycket. Nu. Nu. Ful. Ful. Tå. Tå. Efter. Efter. Sylt. Sylt. Näsa. Näsa. Skrivbord. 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 Gym. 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 Förlåt. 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 Barberar. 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 Häftigt. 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 Kropp. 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 Kall. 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 Björn. Björn.
Björn. Björn. Fotboll. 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 Tand. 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 Skrivbord. Skrivbord. Gym. Gym. Förlåt. Förlåt. Barberar. Barberar. Häftigt. Häftigt. Kropp. Kropp. Kall. Kall. Björn. Björn. Fotboll. Fotboll. Tand. Tand. Klassrum. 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 Tvätta. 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 Små. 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 Igen. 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 Långsam. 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 Hård. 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 Katt. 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 Rena. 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 Svår. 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 Göra. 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 Klassrum. Klassrum. Tvätta. Tvätta. Små.
Små. Igen. Igen. Långsam. Långsam. Hård. Hård. Katt. Katt. Rena. Rena. Svår. Svår. Göra. Göra. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Köpa. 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 Mus. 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 Minne. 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 Snabbt. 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 Glädje. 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 Ön. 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 Svag. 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 Runt. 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 Modig. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Köpa. Köpa. Mus. Mus. Minne. Minne. Snabbt. Snabbt. Glädje. Glädje. Ön. Ön. Svag. Svag. Runt. Runt. Modig. Modig.
Tacka. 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 Axel. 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 Steka. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Fot. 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 Kanin. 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 Ha. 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 Fjäril. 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 Tidigt. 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 Tala. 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 Tacka. Tacka. Axel. Axel. Steka. Steka. Tvärs över. Tvärs över. Fot. Fot. Kanin. Kanin. Ha. Ha. Fjäril. Fjäril. Tidigt. Tidigt. Tala. Tala. Dra. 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 Blåsigt. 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 Hungrig. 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 Strumpor. Strumpor. Strumpor.
Strumpor. Bra. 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 Golv. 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 Flytta. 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 Muskel. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Post. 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 Dra. Dra. Blåsigt. Blåsigt. Hungrig. Hungrig. Strumpor. Strumpor. Bra. Bra. Golv. Golv. Flytta. Flytta. Muskel. Muskel. Gifta sig. Gifta sig. Post. Post. Peppar. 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 Arm. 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 Skratt. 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 Lögn. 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 Prata. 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 Polis. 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 Lära. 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 Så. Så.
Su. Su. Gå. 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 Cykel. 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 Peppar. Peppar. Arm. Arm. Skratt. Skratt. Lögn. Lögn. Prata. Prata. Polis. Polis. Lära. Lära. Så. Så. Gå. Gå. Cykel. Cykel. Hud. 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 Tillbaka. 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 Gris. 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 Ton. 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 Måla. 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 Slips. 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 Kjol. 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 Gammal. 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 Suddgummi. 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 Se. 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 Hud. Hud. Tillbaka. Tillbaka. Gris.
Gris. Ton. Ton. Måla. Måla. Slips. Slips. Kjol. Kjol. Gammal. Gammal. Suddgummi. Suddgummi. Se. Se. Ensam. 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 Kontanter. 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 Dyr. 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 Betala. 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 Bröst. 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 Av. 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 Klar. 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 Fylla. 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 Innan. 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 Meddelande. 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 Ensam. Ensam. Kontanter. Kontanter. Dyr. Dyr. Betala. Betala. Bröst. Bröst. Av. Av. Klar. Klar. Fylla. Fylla. Innan. Innan. Meddelande. Meddelande.
Hjälp. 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 Behöver. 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 Sjunga. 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 Sätta. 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 Skriva. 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 Hög. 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 Våt. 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 Väder. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Nacke. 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 Hjälp. Hjälp. Behöver. Behöver. Sjunga. Sjunga. Sätta. Sätta. Skriva. Skriva. Hög. Hög. Våt. Våt. Väder. Väder. Känna till. Känna till. Nacke. Nacke. Punkt. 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 Smutsig. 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 Brandman. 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 Låna. Låna. Låna.
låna, skära, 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 äta, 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 dal, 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 baka, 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 penna, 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 chef, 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 chef. Punkt. Punkt. Smutsig. Smutsig. Brandman. Brandman. Låna. Låna. Skära. Skära. Äta. Äta. Dal. Dal. Baka. Baka. Penna. Penna. Chef. Chef. Vild. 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 Middag. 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 Läkare. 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 Häst. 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 Räv. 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 Mjölk. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Tallrik. Tallrik.
Tallrik. Tallrik. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Elefant. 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 Vild. Vild. Middag. Middag. Läkare. Läkare. Häst. Häst. Räv. Räv. Mjölk. Mjölk. Lära sig. Lära sig. Tallrik. Tallrik. Ha kvar. Ha kvar. Elefant. Elefant. Mot. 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 Kör. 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 Baseball. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Samla. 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 Springa. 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 Oroa. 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 Sur. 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 Färsk. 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 Kläder. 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 Mot. Mot. Kör. Kör. Baseball.
Baseball. Kolla på. Kolla på. Samla. Samla. Springa. Springa. Oroa. Oroa. Sur. Sur. Färsk. Färsk. Kläder. Kläder. Galen. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Ursäkt. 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 Jaga. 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 Mat. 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 Sluta. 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 Resa. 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 Avsluta. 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 Träffa. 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 Vilja. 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 Galen. Galen. Koka upp. Koka upp. Ursäkt. Ursäkt. Jaga. Jaga. Mat. Mat. Sluta. Sluta. Resa. Resa. Avsluta. Avsluta. Träffa. Träffa. Vilja. Vilja.
Söt. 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 Fråga. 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 Tärningar. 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 Bro. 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 Hacka. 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 Leende. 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 Lim. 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 Falla. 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 Vän. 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 Frånvarande. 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 Söt. Söt. Fråga. Fråga. Tärningar. Tärningar. Bro. Bro. Hacka. Hacka. Leende. Leende. Lim. Lim. Falla. Falla. Vän. Vän. Frånvarande. Frånvarande. Väska. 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 Lätt. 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 Vänta. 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 Grön. Grön. Grön.
grön smörgås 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 växla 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 lyssna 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 komma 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 hitta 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 prova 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 väska väska lätt lätt vänta vänta grön grön smörgås smörgås växla växla lyssna lyssna komma komma hitta hitta prova prova brun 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 sova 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 sax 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 öra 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 gul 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 blomma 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 sjuk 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 skal skal
Skal. Skal. Myra. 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 Hål. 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 Brun. Brun. Sova. Sova. Sax. Sax. Öra. Öra. Gul. Gul. Blomma. Blomma. Sjuk. Sjuk. Skal. Skal. Myra. Myra. Hål. Hål. Bild. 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 Sväng. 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 Rädsla. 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 Växa. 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 Grå. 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 Anteckningsbok. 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 Kvinna. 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 Mygga. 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 Linjal. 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 Dö. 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 Bild. Bild. Sväng. Sväng. Rädsla.
Rädsla. Växa. Växa. Grå. Grå. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Kvinna. Kvinna. Mygga. Mygga. Linjal. Linjal. Dö. Dö. Stor. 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 Göra. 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 Älskling. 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 Runda. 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 Armbåge. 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 Förmögenhet. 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 Lärare. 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 Djur. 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 Ner. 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 Sitta. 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 Stor. Stor. Göra. Göra. Älskling. Älskling. Runda. Runda. Armbåge. Armbåge. Förmögenhet. Förmögenhet. Lärare. Lärare. Djur. Djur. Ner. Ner. Sitta. Sitta.
Tå. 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 Lång. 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 Tandläkare. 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 Dun. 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 Stå. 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 Tryck. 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 Ägg. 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 Skjorta. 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 Trädgård. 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 Fisk. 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 Tå. Tå. Lång. Lång. Tandläkare. Tandläkare. Dun. Dun. Stå. Stå. Tryck. Tryck. Ägg. Ägg. Skjorta. Skjorta. Trädgård. Trädgård. Fisk. Fisk. Kniv. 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 Dörr. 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 Måltid. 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 Kyckling. Kyckling. Kyckling.
Kyckling. Skicka. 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 Kontrollera. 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 Rök. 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 Resten. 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 Vakt. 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 Kock. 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 Kniv. Kniv. Dörr. Dörr. Måltid. Måltid. Kyckling. Kyckling. Skicka. Skicka. Kontrollera. Kontrollera. Rök. Rök. Resten. Resten. Vakt. Vakt. Kock. Kock. Fabrik. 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 Stol. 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 Stolthet. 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 Billig. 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 Ut. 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 Tillsammans. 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 Blod. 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 Torr. Torr.
Torr. Torr. Närvarande. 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 Molning. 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 Fabrik. Fabrik. Stol. Stol. Stolthet. Stolthet. Billig. Billig. Ut. Ut. Tillsammans. Tillsammans. Blod. Blod. Torr. Torr. Närvarande. Närvarande. Molning. Molning. Farbror. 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 Dryck. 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 Nej. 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 Godis. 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 Kärlek. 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 Döda. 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 Mänsklig. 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 Läsa. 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 Hoppa. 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 Farfar. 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 Farbror. Farbror. Dryck. Dryck. Nej.
ny godis godis kärlek kärlek döda döda mänsklig mänsklig läsa läsa hoppa hoppa farfar farfar inbjudan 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 dålig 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 spela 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 kust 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 lejon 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 skrika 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 flyga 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 sjuksköterska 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 nötkött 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 gråta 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 inbjudan inbjudan dålig dålig spela spela kust kust lejon lejon skrika skrika flyga flyga sjuksköterska sjuksköterska nötkött nötkött gråta gråta
Fånga. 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 Rösta. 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 Examen. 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 Lilla. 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 Orm. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Ledsen. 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 Tumme. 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 Klocka. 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 Fånga. Fånga. Rösta. Rösta. Examen. Examen. Lilla. Lilla. Orm. Orm. Ha sönder. Ha sönder. Använda sig av. Använda sig av. Ledsen. Ledsen. Tumme. Tumme. Klocka. Klocka. Sköldpadda. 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 Vegetabiliska. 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 Ung. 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 På. På. På.
På. Törstig. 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 Beröm. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Socker. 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 Äpple. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sköldpadda. Sköldpadda. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Ung. Ung. På. På. Törstig. Törstig. Beröm. Beröm. Skaffa sig. Skaffa sig. Socker. Socker. Äpple. Äpple. Njut av. Njut av. Kök. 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 Dotter. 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 Get. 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 Groda. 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 Simma. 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 Kort. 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 Volleyboll. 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 Brorsan. Brorsan.
Brorsan. Brorsan. Bära. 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 Stövlar. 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 Kök. Kök. Dotter. Dotter. Get. Get. Groda. Groda. Simma. Simma. Kort. Kort. Volleyboll. Volleyboll. Brorsan. Brorsan. Bära. Bära. Stövlar. Stövlar. Blå. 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 Dröm. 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 Fängelse. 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 Mor. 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 Byxor. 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 Hemlighet. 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 Jacka. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ansikte. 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 Svart. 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 Blå. Blå. Dröm. Dröm. Fängelse.
Fängelse. Mor. Mor. Byxor. Byxor. Hemlighet. Hemlighet. Jacka. Jacka. Ha på sig. Ha på sig. Ansikte. Ansikte. Svart. Svart. Fattig. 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 Steg. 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 Delfin. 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 Bära. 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 Bok. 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 Låg. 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 Potatis. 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 Anka. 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 Botten. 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 Höger. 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 Fattig. Fattig. Steg. Steg. Delfin. Delfin. Bära. Bära. Bok. Bok. Låg. Låg. Potatis. Potatis. Anka. Anka. Botten. Botten. Höger. Höger.
Fröken. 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 Gaffel. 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 Gryta. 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 Bra. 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 Stark. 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 Fläsk. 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 B. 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 Jobb. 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 Frukost. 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 Arg. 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 Fröken. Fröken. Gaffel. Gaffel. Gryta. Gryta. Bra. Bra. Stark. Stark. Fläsk. Fläsk. B. B. Jobb. Jobb. Frukost. Frukost. Arg. Arg. Äta. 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 Hoppas. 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 Sälja. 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 Förstå. Förstå. Förstå.
Förstå. Ljuv. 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 Bröd. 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 Tjock. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Studie. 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 Dansa. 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 Äta. Äta. Hoppas. Hoppas. Sälja. Sälja. Förstå. Förstå. Ljuv. Ljuv. Bröd. Bröd. Tjock. Tjock. Ring upp. Ring upp. Studie. Studie. Dansa. Dansa. Mormor. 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 Både. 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 Får. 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 Håll. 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 Färg. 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 Ge. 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 Hatt. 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 Borsta. Borsta.
Borsta. Borsta. Passera. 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 Par. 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 Mormor. Mormor. Både. Både. Får. Får. Håll. Håll. Färg. Färg. Ge. Ge. Hatt. Hatt. Borsta. Borsta. Passera. Passera. Par. Par. Drake. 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 Lektion. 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 Go. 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 Levande. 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 Enorm. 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 Skog. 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 Vatten. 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 Moster. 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 Familj. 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 Tror. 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 Drake. Drake. Lektion. Lektion. Go.
Gå. Levande. Levande. Enorm. Enorm. Skog. Skog. Vatten. Vatten. Moster. Moster. Familj. Familj. Tror. Tror. Läsa. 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 Bomba. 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 Studerande. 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 Följ. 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 Byta. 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 Varm. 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 Bakom. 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 Promenad. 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 Säga. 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 Snabb. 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 Läsa. Läsa. Bomba. Bomba. Studerande. Studerande. Följ. Följ. Byta. Byta. Varm. Varm. Bakom. Bakom. Promenad. Promenad. Säga. Säga. Snabb. Snabb.
besök, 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 ris, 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 ris. Knä. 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 Mun. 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 I. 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 Öga. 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 Ringa. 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 Hjälte. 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 Leva. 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 Schema. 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 Besök. Besök. Ris. Ris. Knä. Knä. Mun. Mun. I. I. Öga. Öga. Ringa. Ringa. Hjälte. Hjälte. Leva. Leva. Schema. Schema.